Ja, tjena Skogsforum. Det var Fredrik här. Idag är jag uppe i Ekshärad. Och som ni ser här på filmen så är jag och hälsar på ett ganska unikt gäng. Det är Mossfeldts skogstransporter i Ekshärad som har två styckna Tigercat 1085 C-skotare som går i par i slutavverkning. Så idag får ni hänga med på en ganska häftig avverkning, för nu idag kommer det ut virke. Perspektiv. Ägaren av maskinen som kör här nu, Lars-Erik Mossfeldt. Det här är den nyaste av hans skotare. Den har bara gått 200 timmar. Det är alltså då en Tigercat 1085 som fick ganska stort mediautrymme när den kom för
drygt ett år sedan nu. Tillverkad i Kanada. Skeppas i container på båt till Skottland där den byggs färdigt. I alla fall för Europamarknaden. Har en steg 4 motor, diesel. Egen konstruerad eller tillverkad. Så motorn heter Tigercat också. Går med AdBlue. Här ser vi exempel på kavling med massa ved, kavelbro. Över en basväg. Och varför har man då gjort det här? Jo, det är skoterspår. Och för att inte köra sönder dem så kavlar man med massa ved. Smart, enkelt, genomtänkt.